En fysisk idrott med många olika grenar. Vi pratar om text. Friidrott. Barn i kö på ansatsbanan. Oavsett om du har en rörelsenedsättning, synnedsättning eller en intellektuell funktionsnedsättning kan du träna och tävla i friidrott. Jättefint, Arvid. Längdhopp. Jättebra. Du kan tävla i kastgrenar som spjutkastning. Kort spjut med en boll längst fram. Hoppgrenar som exempelvis längdhopp. Glad hoppare. Och ifall det gäller att springa finns flera olika löpgrenar. Färdiga! Kör! Om du sitter i rullstol ersätts löpgrenarna av rullstolskörning. Även grenen som kallas race running ger dig med funktionsnedsättning chansen att delta i en löpgren. Bra! Löparna i mål. I friidrott kan du testa vad som passar just dig. Barn och tränare höjer händerna i luften. Friidrott! En film från Parami av Parasport Sverige.